Här har vi KVS Kerin, marknadens högst avkastande vetesort. Och en nyhet på marknaden från Lantmännen här 2020. Vi har varit vana vid Hereford under ett antal år. Här kommer den som kommer att ta över tronen. Vi tänker Hereford, fast ännu några procent högre skörd. Det har ett kort strå och en stråstark sort. Kommer att bli testad till Absolut här i höst. Men allt talar för att den kommer att bli godkänd som stärkelsevete. För den har väldigt hög stärkelsehalt. En frisk sort har bevisat väldigt bra motståndskraft mot både brunrost och gulrost. Och den funkar väldigt bra som ett andraårsvete. Har vi sett i flera års försök här. Så ska ni odla stärkelsevete eller fodervete, välj KVS Kerin till hösten.